Fan vad bra game! Va? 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 Det var det sjukaste han dog. Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så ska du se ett födelsedagslir där jag spelar med tre grabbar. Och den roligaste buggen jag någonsin sett i Fortnite händer. Ni har aldrig sett det här förut, jag lovar er. Och det blir så kaos och vi garvar som fan och det blir helt sjukt. Så titta färdigt på hela videon. Och i slutet sen poppar jag off. Man kan tro jag aimbot och det blir så jävla bra match. Innan vi drar igång, tumma upp videon, klicka på prenumerera och klicka på ringklockan. Vill ni vara med och spela när ni förlorar så finns det en länk under videon som heter födelsedagsliret. Visa det för era föräldrar så kan vi spela när ni förlorar och det blir skitkul. Vill ni stötta mig och hjälpa mig att släppa videos, skriv in Kevster under support creator och gör det varannan vecka så blir jag skittacksam. Nu rullar vi videon. Det är många här boys. Ja. Det ligger en burst här till någon. Knockade. Knockade. Det finns en lama där. Jag vill ha laman. Han sitter bakom stenen. Knockade. Jag tar laman. Han knockade. Gör det. Snyggt. Se till om du behöver hjälp, Kevin. Ja, det är lugnt. Så. Ja. Tre knockade. Snyggt. Hjälp, boys. Ja, jag kommer. Ja, de är döda. Snyggt. Han är där. Knockad. Nice. Jag checkar han här. Nice boys. Där är de. Ja. Kör vi boys. Ja. Alltså hur kan du vara så bra på aima, Kette? Det är en bra fråga. De knockar en till. Ja. Alla är döda. Ja. Nice boys. Snyggt jobbat. Hur många kills har du? Jag har fem. Då har du typ fem. Ja. All right, grabs. Ska vi börja pusha, eller? Ja, det kan vi. Om du hör någon som skriker i bakgrunden... Ja, det är lugnt. Okej, spring ut till ön, boys, då. Okej? Okay? Ja, jag tar bara den här kistan och kollar med på skit. Ja. Tjena, Elise. Hoppar vi, boys. Kom nu. Boom. Ja, det är lugnt. Vi borde bara springa, grabbar. Ja. Jag kör sista födelsedagsliret. Oj, ofta. Oj, oj. All right, boys. Kommer ni i kapp så kör vi sen. Pusha alla, ja. Bara. Har ni kört en ammo? Ja, jep. Inte nu, trooper. Vibes, din mamma eller pappa får skicka in en födelsedagsliranmälan. Vi får se, hoppa den. Är det folk här? Marka, ja, nice. Think up 52. Han är död. Ja. Sorry. Bara snodde den totalt. Det ligger fiskar och sånt här. Var det ingen mer här eller? Ingen aning. Kan jag ta byggen eller? Kör bara. Vi får se, Eddis. Nu måste vi pusha, boys. Ja, förresten. Min kompis hälsar. Kung är din kompis. Hälsa tillbaka. Hoppa in i båten sen så drar vi. Vänta, jag kommer snart. Jag ska bara hämta den här attacken här. Jag tror att det är som Tom kommer.
Va? Va? Det var det sjukaste, han dog av fall damage när han hoppade på båten. Vad var det där? Har ni sett det där först, men? Nej. Fan hände det där? Sett. Ja men vad fan alltså ni healar ju inte han. Jo jag gör det. Nej du ser. Jo, det går inte. Ej, flytt inte iväg. Vad händer? Va? Ligg still nu. Vad händer du? Hej. Det går inte att resta dig, du ligger på botten. Vi får lämna dig kompis. Hoppa in i båten. Tack så jättemycket. Fan vad ni är. Alltså på riktigt. Vänta lite grabbar. Lukas och Melton och föräldrar, tack så jättemycket. Vänta, är du fast med? Har båda ni lagat fast? Ja. Nej, det går inte att ressa han. Det går inte att ressa han. Tack så jättemycket för era donationer. Men gud, vad händer? Lukas och Melton och föräldrar, verkligen tack så jättemycket. Det uppskattas jävligt mycket alltså. Vi får lämna han boys. Vi får lämna dig. Lukas, alltså jag tror inte vi kan ta dig. Nu. Vänta. Flyt hit, du flyter åt fel håll. Har ni några fiskar? Ja. Okej, bra. Vänta, vad hände där? Men, nu får, nej, va? Jo nu, nu funkar det, så. Kom igen nu. Alltså jag laggar i sönder, jag kan inte röra mig. Kan du inte det? Ah, du är under vatten igen, kolla. Han dog också av fall damage. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Alltså, nu. Ja, vänta! Okej, okay. Vänta! Jag åker med! Vänta, jag åker och rätta honom. Alltså, du åker iväg! Vad är det alltså, som händer? Nu får du ligga still! Alltså! Vad händer? Alltså, vad fan! Ligg still nu! Nu! Så. Nu! Nu kör vi! Alltså, kom nu grabbar! Nej! Vad är det som händer? Okay, va? Nu måste vi strunta i någon, alltså, vi kan inte. Alltså, jag trodde skit i båten grabbar, skit i båten. Nej vänta, skit i båten. Alltså där är det sjukaste jag sett. Nej du måste ligga still, nu glider du iväg ifrån mig. Bygg en mur. Bra. Vänta. Vad är det alltså, som händer? Ja, jag har aldrig sett det här förr. Vad händer? Jag trodde jag blev snipad första gången. Det kommer folk! Va? Stream sniper. Vi måste dra! Vi kör en till sen, grabbar. Var kom de ifrån? Vad fan alltså, har de gjort i stormen? Alltså, jag vill ju döda dem dock, boys. Alltså. Det är lugnt, det är lugnt. En är död. Alltså det där var sjukt efter buggen jag sett. Alltså det där var roligaste. Det var roligaste jag sett. Funny moment nummer ett. Ja. Och de har ett HP. Du kommer nästa. Ryggen. Bra. Men. Okej hörni, vi måste kika en. Åk med mig. Snyggt. Lock. Han död. Oh, asså. Vad är det som händer? Det där. Oj. Alltså där. Oj. Jag har aldrig sett den där buggen förut. Asså. Vänta. Jag ska bara springa in. Alltså det där var ju helt sjukt alltså. Vad hände där gänget? Sjukaste jag sett. Får gå ut och hjälp? Ja vänta. Jag kommer. Han död. Nice! Det där var helt sjukt. Alltså,
Va? Jag tror jag blev snipad först. Nej, förresten. Vi kommer spela med grabbar, det är lugnt. Alltså, what? Grabbar, vill ni vara med på YouTube eller? Ja. Lätt. Då kan jag flexa för mina kompisar. Alltså det där var ju helt sjukt, alltså vad fan var det där? Nu vinner vi också. Alltså, vad? Alla dörrar var på båten och gick på havsbotten och grejer. Det är, det är nu ni kraschar upp där och bara vinner. Men det är klart, det är bara att köra. Vad är det sjuka? Alltså, vad? Om ni är i chatten, Lukas och Melton och era föräldrar, tack så jättemycket, verkligen alltså. Vi ska köra. Kevin, ja. Den har nog buggat, eller du kan, nej det finns ingen. Nej. Mina föräldrar sitter ner och kollar på regnet. Gör de det? Hallå familjen! Ja, det där var fan sjukt alltså. Simma in nu. Asså. Mm. Kevin. Ja? Min mamma kollar. Jo, hon är också. Hallå morsan. Nu kör vi grabbar. Vi ska fixa lite heal bara. Hallå Deckarlini. Kevin, jag kan inte se hur mycket heal. Nej, men jag har HP. Det är lugnt. Hallå Simon. Det här kommer ju lätt vara med i Hebrews video. Ja, säkert. All right. Då kör vi. Jag är. Alltså, det är sjukt att jag sett hela min. Funkar för mig. Ja, det är. Det vet jag inte. Vi ska spela snart. Nu ska vi se. Det är 16 pers kvar, grabbar. Ja, det kommer bli. Nej, det är inte värt nu. Men han skybase. Vänta. Nej, de är bakom oss. Vad fan? Är det en bot eller? Ja, jag vet inte. Alltså det är inte Kevin. Han död, ja. Det är jättesjukt. Alltså. Okej. Okay. 6 är 15 pers kvar jag är. Nej, det där var fan roligt alltså. Jesus Christ alltså. Kommer det här komma upp på YouTube? Vi släpper den video nästa vecka, grabbar. Ey, nice. Men nu måste vi vinna med Joje. Okej? Ja. Här blir easy clap, easy clap. Easy clap, ja. Jag har jättemycket mats om du behöver, kompis, okej? Okay? Ja, jag har jättelite. Ja, kom. Så splittar jag. Ja, det där var fan kul. Här kommer Mats. Tack. Det är inte custom nu, det är dagens sista födelsedagslir. Varför jag kör squads? För det var bara 3 stycken kvar som hade svarat. Min kompis Liam, han älskar dig. Han tycker du är den bästa YouTuber. Nu kan jag flexa att jag har kört med dig. Kung är Liam. Jag har hört med Joje att du... Eller, vänta. Vad blir det efter? Vi ska köra... Testa det här nya modet kanske, om jag hinner. Det är helt okej. Alltså, inte det bästa. Men, ja. Helt okej är det. Och där är krig. Om vi hinner sen kan vi köra bullfight, tror jag. Det hinner vi inte, för jag måste stänga av streamen vid 7 egentligen. Men nu ska vi spela en match till sen, för att ni dog, grabbar. De är framför oss. Alltså, de som dödade oss måste ha varit streamflampers. Oh my Jesus. Det där måste vara här är de under oss nu. De kom från stormen.
Snyggt, Kevin. Han är jättelåg igen. Två är låga. Båda två är låga. Åh. Där, de gömmer sig. Du har crashpad för att titta in. Ja, tack. Åh, vad låg han är. Alla är låga. Okej, då tycker jag att vi pushar. Men vad fan. Visa dig då. Du kan ju bara crashpad på honom, du vill. Nej, ja det är lugnt, håll. Ja. Det, kom upp hit, jag är. De kommer nog inte pusha. Ja, kom upp fort. Ja, håll dig bara. Jag tror inte du hinner. Kanske. Jo, du hinner. Jo, bra, det är lugnt. Japp. Bra. Vakta, han pushar nu. Nej, han är jättelåg. Jag healar, okej? Okay? Ja. Pusha inte ensam nu, du får ta lite lugnt. Okej, sorry, han är. Det kommer fler. Han är cracked. Det kommer en till, han är dink. Nej. Han är dropped. Oj. Så hur är inte han död? Jag vet inte. Jag ska se om jag kan. Så du har 9 kills, Kevin. Och hur fan ska jag ta det här, boys? Alltså, ni vet han ska jag prata med förut. Ja. Han är vän med Julian. Aha. Kommer det komma någon mer video med Julian? Det kommer komma. Ja, vad bra. Han sitter. Den kan man aima med. Den. Nej. Det får vi se. Vad fan gör han? Kan du sluta skjuta eller? Snyggt, jag vet inte, han är jättestor. Nej, så launchpadden hon har. Alltså, vi ska se. Ja, du kommer ändå känna. Kom igen. Och det är krig här uppe. Åh, du ska ha fiskespö. Jag behöver sköld, ja. Ja, där. Ja, du kan ju fiska. Slurpfish nu då. Ja. Slurpfish. Det kommer bli slurpfish. Fortnite-gudar. Hej! Hej! Nu är det flopper. Nu är det flopper. Nu är det flopper. Ja. Ah, king. Det där var behövligt. Ja, det kommer ju dropp. Det kommer bara vara. Det ligger säkert på oss. Mhm. Ja, den där jävla måste ju dö alltså. Den där jävla jäklar. Han är låg. Så du headshotar i alla skott du skjuter typ? Ja. Jag ska bara se. Har du satt på aimbot eller? Aimbot. Mm, det känns som det. Kommentera chatten, aimbot. Chatten. Alltså. Jag vet inte. Kommer droppet snart eller? Kom igen nu då! Ja, alla i skåden skulle varit kvar nu. Eller hur? Perfekt! Oj! Ja, oh, du satt i trädet i alla fall. Nu vet inte vad det är. Snyggt. Vi ska se. Vad fan är han? Ingen aning. Åh, oh, då är det vänster här där, ja. Han har kört på dig. Åh, snyggt! Den var okej.
Alltså, jag fattar inte hur du kan ha så bra in. Alltså, det är helt var sitter de, boys? Ingen aning. Vänta lite, boys. Ja. I busken sitter de nog. Snyggt. Oh, det är lugnt. Han är låg alltså. Ja, jag är låg också. Fanns någon healing där eller? Det kom inte ihåg, jag tror inte. Nej. Du drack ju biggen som var där. Ja, synd att det här inte är arena då. En dog tror jag. Bra, snyggt. Alltså, en båt! Ja, var beredd nu. Bra kärster! Det är sjukast alltså. 11 hits! Alltså, kan ni ta en passé där borta? Åh, det är 3 pers! Det här måste du vinna! 2 pers kvar. Kom igen nu Kevin. Ska du chansa på att han har med dig? Jag bara tar sig ut på hans mat. Du har så mat nu. Fan är han? Där. Där är en. Vart är den andra? Jag vet. Den andra också. Stormen. Där är han. Är du med team? Då, nej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Men rör på er då, sitter någon i busken eller? Där är han. Vänta. Snälla, Kevin. Yes. Ja! Kom igen, sista nu. Kom igen nu Kevin. Vad fan är sista? Du är fan sjuk om du tar det här. Vad fan är han ens? Ja, han sitter väl där. Oj. Du kämpar. Ja, jag tror han bryts minigun. Vänta, jag tror han behöver röra på sig, nej, eller? Helvete vad han kampar. Jag vågar inte visa mig, det är det. Nej, jag har någon silent sniper. Ja! Du är sjuk om du tar här! Akta sniper! Han också. Ja, tänk så. Kom igen, Kester. Åh! Dör bara! Men alltså, va? Hur dör han inte? Fan vad bra game! Det där var riktigt jävla snyggt game eller? Snyggt spelat Kevin! Ej, fett bra game! Och Rodi,